älskling? Jag tycker inte om det här. Bara 15 minuter från Eslöv. Nu har vi kommit fram till St. Louis. Och det tycker jag gick rätt så bra att köra. Särskilt för mig som satt bredvid. Vi har checkat in på vårt hotell. Och så har vi tagit oss in till stan, själva stadskärnan. Och bakom mig så har vi en gigantisk båge. Den är jättehög. Det är Gateway to the West. En nervös älskling. Ja, det är jag. Jag är höjdrädd. Ska vi åka... Man kan inte vara rädd för att åka tunnelbana? Fast det är inte en tunnelbana. Det är en snehiss. Jaja. Det blir nog bra. Känns det, älskling? Jag tycker inte om det här. Är det jobbigt? Jag tycker det är jättejobbigt. Ja. Nu var vi ner igen. Det är vi. Det var på tiden för mig. Jag tyckte det var jobbigt där uppe. Typ up there. Tre minuter. Vi kan inte prata svenska längre här. Tre minuter var fyra minuter för länge för dig, tror jag. Ja, där uppe. Av någon anledning så var den här galna hissgrejen helt lugn för mig. Men det var fruktansvärt för mig. Och var där uppe, det tyckte jag var jobbigt. Jobbigt som fasiken. Nej, hissgrejen tyckte jag var jätteläskig. Den liksom skiftade vinkel och lite sådär. Men nu sitter vi lite här vid Mississippi-floden. Jag kan synas där lite bakom. Det är mest buske. Sen ska vi åka tillbaka till hotellet. Ta det lugnt. Var är vi någonstans? St. Louis Zoo. Som är en stor stadsägd, ägs av staden. Zoo här i St. Louis. Där har namnet. Och det bästa med St. Louis tycker jag, än så länge, jag vet inte, det är att zooet är gratis inträde på. Och Science Center som vi ska till sen, också gratis inträde på. De gillar liksom allmänbildning, tolkar jag det som. Även för oss turister.